Så nu är vi färdiga och åka vidare, men vi ska tanka vatten först. Och så här ser deras kort ut som man använder då. Deras, ja. Var det fel att säga deras? Deras heter det väl? Nej, deras kort. Deras. Vomo Selle heter det. Och när man ska tanka vatten får man använda detta. Vi har några kronor kvar. Och jag var borta och kollade, så vattnet är på i de här stolparna. Så de håller värme där på något sätt i de stolparna. Så att det funkar. Check. Vi har städat dammsugit, plockat ut smutstvätten och lagt i lastutrymmet. Något som jag slås av varje gång när jag öppnar dörrarna till lastrummet, det är hur det bara väller ut värme där. Och jag som tänker i alla olika banor så tänker jag så här, fan, det är lika varmt i lastutrymmet som det är inne i bilen. Behöver det vara det, tänker jag då. Det hade ju varit bra om man kunde ta lite av den värmen och ge till hytten här inne istället. Men det kanske är svårt. Men det är jättevarmt i lastutrymmet och det är både på gott och ont såklart. Men man märker det när man öppnar, det bara väller ut värme därifrån. Jag har kopplat ihop mobilen med den här stora skärmen som är i. Det är jäkla käckt faktiskt när om man vill använda Google Maps. Har du satt den ner nu då? Ja. Så du inte trillar? Ja. Kabeln har jag tagit ut, stödbilen är uppe. På denna bilen varnade såg jag någonstans om man startar bilen med kabel i så börjar det tjuta så att man inte ska dra iväg med den i. Ja just det, ja. En av de trossorna har du lagt i lådan nu, den låg där inne, hade jag lagt det. Ja, en kökshandduk, ja. Ja, får vi ställa oss i kö här då. Jag kan inte låta bli att filma det, men den bruna klumpen som ligger där, den kan ni ju fundera över vad det är för någonting. Jag var ganska nära att trampa i den när jag skulle tumma toan. Vi ställer oss här vid utsidan bara och så ska jag kolla så att vi har rätt ställe i inslaget. Tror du den öppnar? Ja, det gjorde den. Det är jag glad för. Det var ju en sak där när jag tankade. När jag tankade vatten, nej, när jag tömde toa menade och tankade vatten nu så ligger det en korv där du står liksom när du ska tömma toa. Någon har ju missat det. Hålet är ju ganska stort där du ska tömma toa. Någon har ju missat det så det har runnit ut lite gojs på gallret bredvid. Men det är ju så jävla vidrigt. Och visst, det kanske kan hända, men man får gärna ta och reda efter sig och ta bort det då. Det kommer ju folk och trampar i människobajs utanför tömningen. Fan vad irriterad jag blir på sånt alltså. Så jävla äckligt. Måste jag sprita händerna när du pratar om det? Jag ska inte ens ha varit där. Ja, jag hade handskar på mig, men jag kan ta lite om mig. Ta det, vi spritar oss lite. Tack. Jävlar vad husbilar det var det plåtisar på 10 minuter. Så har ställt det i skogen därför han får inte plats. Vanliga husbilar med. För fan vad husbilar det var. Men det är det jag säger, i Tyskland det finns så mycket husbilsleverantörer. Man har att göra om man vill kolla på husbilar i Tyskland. Ja, där vi tittar på. Där stod 3 stycken Hymer, fyrhjulsdrivna också. När vi tittar på en sån här, det var det ju en liten stad där som det var hur många som helst i. Diesel ligger på 1,60 euro så att det är ganska mycket dyrare här i Tyskland med diesel än vad det är hemma. Diesel har ju gått ner ganska bra så vi betalade 15,09 tror jag, eller vad var det? Ja, strax över 15 kronor när vi tankade i Sverige. Och med euron här så blir det ju 17 kronor kanske. Gammalt guesthouse eller något. Guesthouse. Vad fint det är när det växer sådär träd på trädet. Kommer till. Murgröna. Eller vad heter det? Ja. Det är torrt idag men det är blåsigt. Ja, men det är skönt att det är torrt. Oj. Det var en rejäl vindby det. Det var så öppet här bland åkrarna här. Flackenhorst. Jag har inga bilar bakom och knappt bilar framför så det är bra. Det är bra att det är söndag idag kanske. Ja visst, då blir det lugnt. Vad är det där för någonting? En massa djur, är det storkar? Ja, storkar är det. Nej, vad heter det? Nej. Tranor. Tranor, ja. Jättemånga. Det är ett gäng med tranor. Jädrar vad många det var där. Ja.
De står och äter någonting där det växer ju grönt på åkrarna. Ja, det är ju... Faktum är att det började ju... I södra Sverige började det växa på åkrarna också redan. Men här kanske är ändå grönare, jag vet inte. Får lite vårkänsla. Det är 3 grader. Ja, det är inte så varmt. Men det är ändå på plussidan och det är torrt. Gud vad skönt det var, ingen trafik. Ja, fantastiskt. Det är ingen som är ute och rullar idag, vet du. De håller sig hemma på nyårsdag. Man kan väl säga typiskt tyskt. Där står det spargel. Där säljer de sparrisen. Jaha, var det det då? Ja. Nu är det dags. Tyskland ute på landet, det brukar se ut så här. Ja, de här alléerna är fantastiska. Ja. De är så jäkla fina alltså. Det finns hur många som helst. Alla är fina. Ja, de är jättefina. Och det har sin charm på vintern också, men på sommaren är det ju ändå mer charmigt med när de är helt gröna. Och vilken enorm lång rak väg alltså. Det måste ju vara 4-5 kilometer lång. Helt spikrak. Sånt man är sugen på kanske. Var det gott? Och de här 2 smattingarna har också fått varsin liten pinne. Men hon vill gärna ha lite till. Vad gör du, Alice? De inhalerade pinnarna. Ja. Nu ska jag ha lite kaffe och en macka också. Det där uppmanar Trafikverket allmänheten att inte ge sig ut i trafiken överhuvudtaget. Precis just nu berättar de på SVT eller TV4-nyheterna att snöstormen drar in över Gävleborg. Var det va? Där vi bor då. Och grannen har varit och tagit hand om min presenning som satt över bilen. Och soptunnor som har blåst iväg fulla med plast i. Så han har fått jobba hårt, stackaren. Och nu kommer det ytterligare ett sånt riktigt skitväder hemma. Med upp till 4 decimeter snö och kuling med uppemot 20 sekundmeter i byarna, tror jag det var. Ja, fy fan. Rätt vad det var nu så var det en som kom och knackade här på honom. En långtradarchaufför. Har du låst, säger Carola. Ja, jag har låst faktiskt. Det är jävligt käckt, för när man låser allting så blinkar det en röd lampa där framme så man ser det. Och så hade han en stor kartong med sig. Och vi funderade på vad fan han ville. Carola sa, öppna inte. Nej, jag öppnar inte. Han har en stor kartong. Jag vet inte om man sålde någonting. Men då borde man ju visat vad man har i kartongen om man vill sälja något, tycker jag. Man kanske hade sprit i kartongerna. Men det såg lätt ut. Det syntes som det var någonting i kartongen. Nej, den såg nästan ut som den höll på att blåsa iväg. Ja. Han gick tillbaka till sin långtradare där. Utkanter inte har vi provat eller man inte ser fram. Tack för kaffe. Har du dött? Jag har varit med morot. En macka med senapssill. Det är inte fel. Vill du ha vatten på den? Ja, på lacken eller något, va? När han kom från Lima. Såg inte alls ut. Nej. Jo, när du säger det. Han pratar inte ens engelska. Han har ju fattat att han bara skrämmer folk om man gör sådär. Ja. Och så tittar du på mig som en liten pliring. Ha? Du tittar på mig plirigt när det funkar. Det var ju lite roligt. Ja. Där är snart. Det är snö där uppe på bergen. Inte så mycket ändå. Jag tyckte jag såg något berg som var lite högre bakom där. Men det syns inte nu. Där var det elvitt. Det känns som att det kommer vara kallt i Gåslar. Ja.
Stop recording. Rätt häftiga byggnader. En stor jävla kyrka eller? Det är införseln till Goslar är det någonstans där. En sån här port. Ja. Vevstaken. Nej, inte vevstaken. Vevaxeln. Vevstaken sitter Jag vill ju bara glänsa lite med att jag vet att det finns en vevstake. Ja. Kommer vi under här? Ja. Om du duckar. Det är någon som har slått i där. Och så en hög långtradare eller lastbil. Ja, det är riktigt. En vevstake sätter man fast på vevaxeln. På topplockspackningen. Ja, det finns också något som heter... Den kan ryka. Du går topplockspackningen. Då är det inget bra kanske. Nej. Då får man packa om. Jag gjorde det på min båtmotor en gång så gick topplockspackningen. Fick jag segla in i hamn. För jag hade ingen motor. Oj, vad fina hus där. Det är som de ligger med utsikt neråt där. Ja. Om 1 kilometer, sväng vänster. Det står en bronsstaty här borta. På vänster sida. Oj, det är upp. Han har en spets. Ja, just det. Igen. Nu har vi en liten knapp. Vi har... Oj, vad Det är högt uppe. skit det var är det. man kör här uppe på Ja, höjden. så bara det ligger kvar här sen. Skräpar ner. Det har tydligen skjutit fyrverkerier också då. Ja. Alla tornen är det inne i centrum det här. Twin Tower. Det är görfint. Ja, jättefint här i Goslar alltså. Eller ja, Goslar. Jättefint. Vi ser om det är rätt parkering. Nu ska vi se, nu börjar vi närma oss Det här. står många husbilar. After 9 Det meters, ser ut att luta som fan. then you'll reach your destination. It is on your left. Det är massa husbilar. Det ser ut som det lutar som fan nästan. Turn right. Then you'll reach your destination. It is on your left. Men älskling, här är gratis. Det är rätt käckt faktiskt. Detta från Suttnerstrasse. Och nu har vi fullt med LPG också. Ja. Eller med gas. Det tycker jag är bra. Du slickar Nej, men det är över en meter. Jag ska bara gå ut och kolla. Sen är det bara att köra tills det tar stopp. Nej. Det är hjulen då. Igår när det var nyårsafton så tog jag en liten whiskypinne och så tog jag en öl till det. Så jag kollade på ölen sen så var det en folköl jag drack till. Så idag tänkte jag, nu ska jag ta en riktig öl här. Nu när vi har kommit fram till Goslar, heter det va? Så nu står vi på den parkeringen som är här i Goslar. Och här är det tillåtet att stå med husbil. Det är massa husbilsskyltar runt här. Och vi har hittat en plats där vi kunde backa över trottoarkanten så att säga. Eller vad säger man? Ja. Så att vi står med överhänget rätt ut över gräset här då. Så vi sticker inte ut någonting där fram. Däremot fick vi oxa lite och hålla på för att det lutar en hel del. Och alla platser här lutar. Så jag tog ramperna och körde upp på ena sidan. Så nu står vi spikrakt. Nästan spikrakt. Jag har köpt en sån här liten libell höger. Eller vad säger man? I bilens bredd och längd. Så man kan se hur bilen står. Som jag har satt med dubbelhäftande tejp där fram. Det är rätt käckt faktiskt. Funkar definitivt. Och nu ska jag sätta mig och redigera om en liten stund. Så får vi se, vi går väl ut i Goslar imorgon tänkte vi. Det snöar och blåser som fasen emellanåt så att vi avvaktar ikväll om man säger så. Så kanske vi tar en lunch eller någonting på stan imorgon. Här gjorde jag en liten abrovinch förut och satte en laddare till allt möjligt. Alltså det är USB-C och vanliga USB-uttag. 4 stycken. Går på 230 volt och nu sitter den där och så är det lite högre
ja, vad säger man? Det är mer tryck idag med USB-uttagen, så det laddar lite bättre. Och så sitter den lite undanskymt, sitter med dubbelhäftande tejp där. Och sen här sladden så lång så jag kan ladda paddan här. Ja, vad käckt. Du har dratt den så, ja. Ja, den är jättelång. Ja. Så har vi 4 uttag. Så laddar du mobil samtidigt där. Och så har vi en till här faktiskt. Så vi har 5 stycken, för vi har uttag här också. Här är 2 stycken uttag med. Nej, jag tror att man lämnar dem, liksom när man väl sätter sig där och så ser man, det är det här, och sen så glömmer man dem. God morgon får jag säga, för det är faktiskt morgon, eller ja, förmiddag 10:28. Och det är vitt ute. Det har faktiskt snöat en del, och igår kom det sådana jättestora snöflingor, så ett tag tänkte jag nu blir det mycket snö. Men däremot så står vi bredvid ett träd här som har fällt massa brunt på bilen, och det var inte så himla kul. Så att jag funderar på om vi ska flytta oss till en plats som inte står bredvid ett sånt träd. Det trodde man ju inte att det skulle komma något från det på vintern, men det har väl regnat lite också, så de fäller av sig de här fröna som är i trädet. Det är fullt med bruna prickar på sidan. Men det verkar som de sitter rätt löst. Vi har varit och provat att ta bort dem. Så ser det ut denna morgon. Och igår var det bara att titta tv ganska länge faktiskt. Vi satt efter 12 och kollade på tv. Så jag sov till 9 idag, eller 8:30 i alla fall. Den här tösen som jag har bredvid mig, hon är som alla andra töser. De vill att jag ska pilla på henne hela tiden, vet du. Så fort jag kommer och sätter mig så börjar hon pipa. Ja, då är det så pipigt så. Pilla på mig, säger hon. Jag älskar när du tar i mig. Ja, nu har vi flyttat på oss. Det känns skönt. Nu står vi inte så nära något sånt trä. Fast det lutar lite mer här. Det är det som är skillnaden. Det var en annan bil som flyttade sig också. Men jag tror de flyttade sig för att det lutar ändå mer där de stod innan. Men vi körde upp på klossarna. Och så tog jag lite vatten i en vattenkanna och hällde över det där bruna som kom från träet. Och då rann det av faktiskt. Så att bilen är så pass smutsig innan så det sätter sig inte. Vilket är bra. Och sen lade jag märke till att jag hade inte stängt kranen till gråvattnet riktigt. Så det rann ut lite där när Carola duschade. Nej, jag har inte duschat. Jag duschade, tvätta håret menar jag. Jag satt och redigerade en sväng igår då eftersom jag gjorde färdig filmen till idag. Och det drar jättemycket ström. Så bara själva redigeringen igår, den drog väl 25 ampere, 20-25 ampere skulle jag tippa på. Plus allt annat då. Så vi hade 71% kvar i batterierna, vilket är kanon egentligen. Vi kör värme via gasolen. Och det är inte så kallt, det ligger runt nollan. Igår var det någon minus och sådär. Så att det drar inte supermycket gasol. Så flyttar vi bilen nu. Och nu har den stått på i en kvart. Nu är den avstängd bilen. Men jag lät bilen stå ungefär en kvart efter det här. Efter att vi hade parkerat 10 minuter kanske, en kvart. Så nu har vi 80% istället då. Så vi tryckte i 10% till. Och den laddar 50 ampere när man kör motorn. Det laddar på bra i batteriet. Jag vet inte om det är DC-DC-laddaren som det måste det nästan vara, som är så pass kraftig då eftersom vi får så mycket ström då. Och det är klart det är en fördel att starta bilen en liten stund och så får man upp batterierna istället för att ge sig av och köra ut och sådär. Så kanske man kan flytta bilen eller vad man nu gör då. Så startar bilen en stund och så laddar man upp och sen är man good to go igen liksom. Nu hade vi inte behövt det för vi hade 70% kvar så vi hade lätt kunnat stå 2 nätter till innan det var dags, innan det var tomt om man säger så. Och då förbrukar vi en del. Det är inte så att vi gör allt vi kan för att spara ström även om vi har mycket batterilampor och så. Kommer du och klädda på mig? Vad vill du? Din lilla byse. Ja, din lilla byse. Mm. Kan du titta ut? Kan du se om du ser något? Ja, titta, det är en vovve där kanske. Ja, ser du vovve? Så nu har vi kollat på filmen jag har gjort som kommer ut på söndag. Och det är första episoden kan man säga, eller första delen av våran resa ner här i Europa nu då. Och den blev godkänd utav Carola, så det var bra, jag behövde inte göra om någonting.
Och nu ska vi faktiskt ut i ett vintrigt Goslar. Jag har aldrig varit i ett vintrigt Goslar, så att det blir intressant att se. Tyvärr är det lite för varmt för att vara ett vintrigt Goslar, så jag tror att det kan bli lite slaskigt, men vi får se helt enkelt. Det finns ett jäkla fint torg där nere med gamla korsvirkeshus och ja, torn och tåtar eller vad man säger. Så vi åker ner och så ska vi, eller går ner och så ska vi se om vi kanske kan få en liten lunch i oss. Det skulle jag vilja ha i alla fall. Vi ska ta en liten promenad med hundarna först här. Eller? Och sen så låser vi in hundarna här och så slår vi på kameran och så har vi larmat med den, så ser vi precis vad som händer. Nej, det är inte farligt. Jag har bara en lite tjockare tröja och en ganska tunn jacka, men det är 3 plusgrader nu, fast det är ju vitt som ni ser. Så kommer lite små flingor i luften. Efter en jädra massa trampande fram och tillbaka så har vi hittat en restaurang nu i alla fall. Och, Vildfang heter det. jag älskar ju alla former av lever, så för mig kändes det helt okej att gå in där. För här hade de lever berliner art med potatismos och lite tillbehör. Så, men Carola, bara åtanken får jag nästan att kräkas. Men du hittade en soppa. Köttsoppa. Fast den är god. Jag tror den är jättegod. Jag tror den är skitgod. Och så har jag tagit en stor öl. Sedvanligt. Den var god. Menar du det? Jag ångrar mig lite. En fråga om jag vill ha mörk eller ljus. Så tog jag ljus. Jag kunde inte äta mörk. Var vinet gott? Ja, det var gott. Det smakar tyst vitt vin. Ja. Jättegott. Så kommer en liten hund som har sina fingrar. Här sitter vi Kan vi gå hem nu eller? på det här lilla torget med den fina kyrkan på utsidan och djurbelysningen är kvar och snön och vad glad han blir, hunden där. Jädrar vad han springer. Alltså en sak som man märker nu, eller som man reflekterar över, är ju att förra året när vi åkte ner här, då var det ju samma tid faktiskt. Det var bara dagar det skiljer, kanske en knapp vecka. Men det var ett helt annat väder. Det var mycket mildare då och varmare och ingen snö. Nu är det ju faktiskt rena vintern. Det är mer vinter här än vad det var när vi åkte hemifrån. Nu vet jag att det har hänt en jädra massa saker hemma. Det är ju fruktansvärt mycket snö nu. Snöstorm och fällda träd och allt. Vi åkte i grevens tid. I grävens? Vi åkte i grävens tid. Så att... Men när vi åkte så var det 5, 6, 7 plusgrader och ingen snö eller någonting. Och så kom vi ner hit så är det kallt och snö och blåsigt. Så det gäller bara att vänja sig, för det är likadant hela vägen ner till Medelhavet i princip. Och fram. Jag vet inte hur ni är, men alltså... När vi går ut och ska äta så har vi en jävla förmåga att leta och gå omkring innan vi hittar någonting, istället för att bara gå rätt in och kolla
Och det är ett litet dilemma ibland, för till slut så bara man går och så tröttar man och så hittar man ingenting. Sen är det klart, på sådana här ställen, gamla kurorter och allt vad det är för någonting, så är det ju många sådana här små kryp in och det är fullt med tyskar som sitter och äter och dricker och har roligt, och så är det lite som att man känner sig inte hemma riktigt, och det känns som att folk tittar på en när man öppnar dörren, för man går ju verkligen rakt in i restaurangen på många ställen. Men det är ju mysigt som fan på sådana små restauranger, och ofta väldigt, väldigt god mat också. Så att egentligen ska man ju inte tveka för att gå in på sådana ställen. Men man måste ju gilla tysk mat. Tysk mat är ju ofta lite speciell. Tung mat. Ja, det är tung mat. Jag gillar sån mat. Och surkål till exempel, och kål i alla sorter, det gillar ju du också. Det är ju jättegott ju. Alltså det här kan inte se godare ut. Fy fan vad gott. Precis det jag vill ha. Någonting. Ja, det är stekt lever med äpple och potatismos och lök. Det här luktar gott. Det är purj och lök. Jag älskar purj och lök. Undrar om det är lika gott som det luktar. Oj. Vad god som är det på det. Det är hackefläsch i. Jag tror det är skitgott. Smaka. Var det gott? Ja, det var gott. Det var hett som fan. Det var så jäkla gott det här alltså. Fy fan som var gott det var. Det passar mig helt perfekt. Stekt lever med äpple och potatismos och lite brunsås. Det enda som kunde varit med också, det är lingon, men det har de inte här. Har du smakat på lever någon gång? Jag tycker inte om konsistensen. Det är så mjöligt. Eller det är så torr konsistens. Jag känner det med tungan nu när jag pratar. Ja, men du gillar ju sniglar ju. Ja, men det är ju inte torrt eller. Det är ju sekt. Sniglar och lever kan du inte jämföra. Det är en förolämpning mot sniglen. Men du får inte kräkkänsla av något som är torrt. Jag tycker inte om konsistensen på lever. Kartoffelplösse. Det är omöjligt att förstå vad det står på de här meny. Apfelråtkål. Ja, gick det bra på toa? Kissa lite bara. Ja. En lustig byggnad med den portalen. Så, nu är det dags för kaffe. Det stod faktiskt, vi satt där inne på restaurangen och så funderade jag lite på så ska vi ta kaffe, för de som satt bredvid oss på restaurangen, de tog in apfelstrudel med glass och grädde och en stor kopp kaffe, och jag bara vad gott det var. Men den tallriken med lever som jag fick där, den var, det var så mycket mat, och självklart åt jag upp alltihopa, för det var ju fantastiskt gott. Så jag kände att apfelstrudel får vänta till en annan gång. Men det hade varit skoj att veta om det är många som är som mig som gillar apfelstrudel. Det är ju en slags, vad kallar man det för? Den här degen, det är ju en sån smördeg typ med äpple i, och så är det socker på utsidan, och så är det ofta grädde. Och i detta fallet var det glass till också. Och så en varm kopp kaffe. Jag tycker ju det är fantastiskt gott. Vi var i Spanien när vi var nere nu i somras. Så hittade vi ett ställe. Ett väldigt oansenligt ställe. Det var inte mycket till världen. Men de hade apfelstrudel där. Österrikisk restaurang. Var det en österrikisk restaurang? Ja, det var bara ett hål i väggen. Så där satt vi på utserveringen och käkade apfelstrudel ibland, för jag tycker det är så jäkla gott. Det är nog inte speciellt nyttigt, det tror jag inte. Men vi ska ju leva också, eller hur? Det var någon som sa det till mig när jag sa att den där entrecôte du tryckte i den nu, den var inte speciellt nyttig, sa jag till en tjej. Och då sa hon: Mikael, du måste inse det att välbefinnandet är lika viktigt som allt annat här i världen. Det är inte bara att man ska se till att äta nyttigt, utan det gäller att må bra också. Det är precis lika viktigt.
Och jag tog faktiskt fasta på det. De orden hon sa till mig där, det var väl lite mer än så. De har fastnat på något sätt. Så att det är lite det här med välbefinnande. Man ska vara bra och tycka livet är skönt och trevligt så. Och då får man ta en apfelstrudel ibland, så är det. Fan vad det snöar alltså. Ja. Det kommer bli mycket snö här. God morgon på er. Nu är det dags att lämna Goslar. Och jag har suttit på morgonen och kollat i de olika apparna. Och jag måste säga, jag har den här Axi. Har haft hela tiden. Men jag tycker den appen är värdelös. Den är seg som fan när man ska öppna upp den. Det tar skitlång tid. Och varje gång du trycker på ett nytt ställe så tar det lång tid. I alla fall i min mobil och i appen också faktiskt. Eller på plattan också. Så den är inte bra. Park for Night tycker jag är mycket, mycket bättre. Men har man Axi så vill man ju se vad det finns för alternativ. För man får ju, om man har tur får man lite rabatt på vintern då. Det är ju så Axi funkar. De har ju ett rabattsystem på vinterhalvåret, höst och vinter. Olika perioder är det faktiskt. Så att de är smarta. När det är nyårsperiod till exempel, då är det inte billigare. För att då är det mycket folk ute och reser. Så då får man ingen rabatt. Men vid andra perioder. Men deras app är helt värdelös. Jag orkar inte. Till slut lägger man bara ner det. Och så har jag kollat i Park for Night. Och den är mycket lättare att titta. Speciellt om man har en platta som är lite större. Men faktum är att det slutar ändå med att vi åker åt rätt håll så att säga. Och så när vi har åkt ett tag och känner att nu kanske vi ska börja kolla, så ser vi vad det finns runt omkring oss. Det är det att om man har Axi och man kan hamna på en camping till ett någorlunda bra pris. För de har från 12 euro upp till 27 euro. 27 euro är ganska mycket. Men deras rabattsystem sträcker sig från 12 till 27. Därför hade det varit kul att komma på en camping för kanske någonstans mellan 12 och 18 euro eller någonting. Det skulle jag kunna tänka mig. Om det ingår ström och toaletter och duschar och alltihopa. Men då ska du sitta och leta efter de platserna. Och till slut så känner jag bara, jag orkar inte. Är det någon mer som känner likadant som jag? Eller är det bara jag som är jävligt tråkig? Ni får gärna kommentera vad ni tycker. Ni som har erfarenhet av Axi då. Men nu packar vi upp oss. Skyddet på rutan ska bort. Det är fullt med snö på det och is. Så det gäller att göra rent det så gott det går. Stoppa in det i sin påse så in i bilen. Ja, vi packar ihop.